Hej, jag heter Jonathan Hansen. Jag heter Robert Linde och vi tänkte demonstrera hur vår prototyp fungerar, som är en automatisk höjdregulator av ventrikulärdrenage. Och den fungerar som så att det är en vätskefylld slang med trycksensorer, en i vardera ände. En sätter man på patientens huvud och den andra sätter man vid drenagets utlopp. Det här är då för att den ska hela tiden hitta den rätta höjdskillnaden mellan patientens huvud och utloppet. Och de här två sensorerna skickar en signal till en mikrodator som sitter här i botten. Och mikrodatorn styr en motor som höjer utloppet upp och ner. Ja, och för att man ska kunna kontrollera mikrodatorn och ställa in vilken höjdskillnad man vill bibehålla från patienten, så har vi en prototyp av en touchscreen här där man kan skriva in det och se hur regulatorn har rört sig över tid om man skulle göra det. För att kunna montera prototypen så har vi valt en lösning där man monterar det på befintliga droppstångar i sjukhus. Vi har gjort en fästanordning som passar med stänger av olika diameter och som har en ergonomisk baktanke där du först fäster en liten metalldel och sen kan du haka på hela systemet i lugn och ro istället för att du ska behöva stå med allting. Ja. I en färdigutvecklad produkt hade ju den här trycksensorn varit väldigt liten och slangarna hade varit väldigt små. Och de hade fästs då med hjälp av sådana här EKG-pad som är klistrade. Och de kommer placeras i samma vertikala höjd som slangens anslutning. Och vi kan demonstrera hur funktionen, prototypens funktion. Patienten kommer då vara en viss höjd. Och skulle patienten resa sig upp så följer utloppet med. Och stannar när den hittar rätt läge. Skulle patienten då lägga sig ner igen kanske? Sänker utloppet. Så att det hela tiden är konstant höjd mellan patientens huvud och slangens utlopp.